Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. I förra avsnittet gjorde vi en massa grejer. Vi tog hand om alla områdena runt omkring Marvel för att jag ville escape, rope. I alla fall jag har grindat lite. Vet inte om någon lär sig en ny attack dock. Tror inte det. Nej. Jag grindade upp alla till nivå 26 i alla fall. Och i dagens avsnitt så ska vi helt enkelt besegra det tredje gymmet. Så ja, nu kör vi. Tredje gymmet har electric types. Men det roliga är att det är ett electric type gym. Och ja, som ni kommer märka så är det faktiskt inte så många som har electric types av tränarna här inne. Det är väldigt roligt. Till exempel det är en som har en fighting type, det är en som har en normal type och det är en som har bug types. Så ja. Och enda anledningen till att de har det är för att de kan lära sig electric type attacks. Så det är lite roligt. Och nu kanske ni tänker att, oj du ser overleveled ut. Men tro mig, jag är långt ifrån overleveled. För att, det blir alltid som i gym, att gymtränarnas Pokémon är på låga nivåer, medan gymledaren är på mycket högre. Jag stör mig på det. Till exempel, de här är på nivå 17 som ni kan se. Och men det roliga är att gymledarens Pokémon som är på högst nivå är på nivå 25. Yes. Så då är jag inte lika overlevel längre. Ja, jag är förkyld. Ja, jag vet. Jag sa att jag lovade mig själv att aldrig spela in när jag var förkyld. Men sen efteråt tänkte jag på det att nej, det får bli så här för att jag har inte så mycket tid att spela in längre. Så jag måste ta de chanser jag får liksom. Ja. Så, fortsätter vi. Första gymstriden avklarad. Yay. Och vad man gympusslet i det här gymmet är att om man går på de här så ändrar sig staketet, om vi kan kalla det det. Så ja. Det är kul. Och så vidare. Han här har bara en Zigzagoon om jag har rätt för mig. Eller två. Och enda anledningen till att han har en Zigzagoon är för att den kan lära sig Shock. Jag vet inte om den kan lära sig Shockwave, men jag vet att den kan lära sig Thunderbolt i alla fall. Men vi tog ut den med en matchot. Ah, han har en Gulpin också, för den kan lära sig Shockwave. Yay. Och det är en Poison-type. Poison-type i Electric-type gym. Det påminner mig om första generationen. När det var Psychic-types i ett Poison-gym och Poison-types i ett Psychic-type-gym. Åh, oh, vad rörigt. Du-pi-du, säkta mig en liten dag. Du-pi-du. Ska bara skriva ett jobbigt ord här. Varför är det så svårt att stava till? Jag skulle kunna behålla i min M där, för den funkar också. Men jag vill att Maiden ska få experience också. För den ena här är en Bugmaniac. Yay. La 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 la.
nerd. Walter fainted. Glömde helt bort att jag behövde trycka på A-knappen. Yay. Yay. Sås. Nej. Illumise är en tredje generationens Pokémon. Det är en bug-type. Yay. Måste jag säga att jag älskar trummorna i trainer-theme. Framgångsrik är ett jobbigt ord att stava till. Jag vet inte varför, men allt är jobbigt att stava till om man skriver på en smartphone. Jag vet inte varför. Helt plötsligt blir det mycket svårare att stava till det. Och jag har ingen aning om varför. Det är väl för att tangenterna är så små som man är rädd för att trycka fel. Jag antar att det är det som är problemet. Ground är not very effective mot bug types, så därför skulle Mudshot inte göra någonting i princip. Woho, nivå 27. Nice. Vi behöver alla nivåer vi kan få ungefär. Kanske inte inför det här gymmet, men inför nästa gym. Jag hatar nästa gym. Eller ja, kanske inte själva gymmet eller tränarna, men gymledaren hatar jag så in i förbannat. Eller ja, inte ens gymledaren, utan en Pokémon-gymledaren har. Jag ryser bara jag tänker på det. Elak hon är. Ja. Jag skrev att jag drömmer om att bli en framgångsrik författare. Och det menar jag, för det är faktiskt vad jag drömmer om. Så jätteelak och skriver hahaha. Och jag drömmer om att bli drottning. Åh, vad kul. Haha. Okej, alltså jag har tänkt på en grej. Jag drömmer om att bli framgångsrik författare. Men jag... Alltså jag är duktig på språk. Men jag suger på att skriva. Alltså, jag själv, tror mig, jag har suttit där och funderat bara, vad ska jag skriva nu? Och sen skriver jag någonting, sen när jag läser det själv så tänker jag, fan vad fjolligt det blev. Alltså, åh. Men det, fast en sak jag tänker på, det är ofta så här, att om man skriver någonting själv och läser det så tänker man, åh vad dåligt det här blev. Sen när någon annan läser det, så är det liksom, oh wow, det här var ju faktiskt bra. För att, det är för att man är överdrivet självkritisk. Alltså man blir väldigt självkritisk om man vill skriva någonting. Du, låt oss utmana gymledaren här bara. Jajamän, nu kör vi! Gymledaren, tredje gymledaren! Whoop, whoop, swag! Där är Watson. Jättebra gymledarmusik! Woo! Du. Jag älskar det. Och han exploderar i facet på oss, vilket kan misstolkas. Da, la, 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 la. Okej, så hans första två Pokémon är i princip värdelösa. Om man har ground type, då kan man klå dem lätt. Det är hans senare två som är lite svårare, men har man en ground type så... En ground type med en ground type attack, då går det väldigt bra. Till exempel här har vi Magneton, den är liksom 4 gånger svag mot ground types. Jag tror jag måste hela. Jag tror att vad jag ska göra nu är att byta ut till HM. Sen hela Ailstorm. För han sista är med Nectric. Ska jag göra det?
Jag måste, jag har inget val. Han kommer döda mig med en quick attack annars. Hela var det. Om jag har några bra healing items. Jajamensan, vi har ju våra soda pops kvar. Nice. Dude. Och så tillbaks till Aidenstorm. Ja, det här är då Mainectric. Det är Electrikes utveckling. Och jag gillar faktiskt Mainectric. Dels designmässigt och dels att använda honom. Och jag kommer att använda honom i antingen när jag spelar igenom Ruby eller Sapphire. Något av det. För jag vill faktiskt använda honom. Visst, det är pain in the ass att träna upp Electrike fram till den utvecklas. Eller nej, snarare fram till den lär sig en Electric type attack. Alltså, ni anar inte hur jobbigt det är. Det är så jobbigt. För den kan typ bara tackle, howl, growl och quick attack, ungefär. Så ja, den är irriterande som fasen att träna upp fram till den lär sig spark. Och vilket är på relativt hög nivå ändå. Ja. Ja just det, det var ju en gång då jag sa, jag funderar på att fånga en här men jag kom på att det blev för jobbigt. Det var Electrike jag tänkte på. Men så kom jag på det att, nej, jag orkar inte träna upp en Electrike just nu för de är så sega i början. Sen blev de jättebra, men i början, så jobbigt. Och vi besegrar Watson utan några större problem. Wohohoho, jag tror jag aldrig har haft så här lätt för Watson innan, aldrig. Yay! Dynamo Badge! Jag var väldigt nära på att... Hon är ju taskig, skrev hon. Nej! Och skrev jag, jo! Hon bara, nej! Och jag var så nära på att skriva stygg flicka. Sen kom jag på det att, nej, det vore nog inte särskilt lämpligt att skriva det. Det... Ja. Nej, det hade nog inte blivit så bra. Åh, jösses Amalia. Jag vet, jag pratar gammaldags käft. En av mina vänner har redan påpekat det. Joho. Wow, joho är ett ord. Wow, coolt. Joho. Jag känner att vi håller på som småbarn just nu. Jo, nej, jo, nej, jo, nej. Ursäkta mig, det kommer dyka upp en sak på skärmen här lite snabbt. Okej. Okay. Vi kan fortsätta för jag har bara spelat in 13 minuter. Så låt oss fortsätta på vår färd uppåt landet. Vi ska norrut. Vänta, vi kan till och med kolla Pokinäven här. Hoen med. Vi är här. Och nu ska vi alltså ta oss... Vi kan inte ta oss hit ännu. Så vad vi ska göra är att gå upp. Gå hela vägen hit till Falarbor Town. Sen hit, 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 hit. Sen tillbaka till Marville. Och sen upp på Mount Chimney. Och sen till Loveridge Town. Så låt oss bara kötta nu helt enkelt. Och nu kan vi faktiskt använda Rock Smash också. I och med att vi har gymnålen. Yes. Det är faktiskt inte så där jättelång tid på att vi fångar nästa lagkamrat heller. Yay! Okej, okay, här har vi en dubbelstrid. Låt mig se. Ah, Maiden och Aidenstorm, det funkar bra. Där är Gabby och Ty. De är lite speciella faktiskt. För att vad de kommer göra är att man möter dem här. Sen kommer de flytta sig runt om regionen. Så att man kommer möta dem lite då och då, ungefär. Aidenstorm, Maiden, yeah! Matchshot på dig. Rock Tomb. Metal Claw på dig. Perfekt. Perfekta. Då kör vi. Nej.
Jo, du är jätteelak. Jag vet att jätte och sen någonting efter hänger ihop. Men jätteelak kommer ju se så dumt ut. Det blir ju som jätteelak. Jätteelak. Ja just det, de här kommer be om en intervju och sen hamnar man på TV. Men nej, låt oss spara lite tid och inte göra det. Så, och sen efter ett tag kommer de flytta sig till ett annat ställe. Och se. Jag har glömt vilken Pokéto Monster hon här har. Attans bananer. Låt oss bara köra och se. Taskig. Du är jättetaskig. Du är jättetaskig. Alltså mannen, du är jättetaskig. Åh, hon hade shroomish. Åh, attans. Jag tänkte på det bara. Hon kanske har en shroomish. Men jag var så osäker. För jag velade fram och tillbaka i min hjärna här. Att har hon en shroomish eller har hon en Meryl? För jag visste att det var något av det. Men jag visste inte vilket av det. Men det var en jäkla tur att jag inte använde Ailstorm i alla fall. För han hade varit körd. Nej, det här kräver knappen. Det här kräver seriöst knappen. Alltså jag skojar inte, det gör det. För det här går så segt. Jag blir hacksad så in i förbannat också. Äntligen. Hon hade både en shroomish och en Meryl. Ah. Mitt minne var rätt, men på lite fel sätt. Haha, jag rimmade. Inte jag heller. Eller egentligen. Nej, inte jag heller. Du. Och där var Marilyn köttad. Rampapam. Maiden måste vi hela. Har jag Paralyze Heal? Jag tror inte det, men låt oss titta. Hepp. Men jag har Cherry Berry, va? Yes. Nice. Very nice, Mr. Fogelbajs. Very well, Mr. Sickerstell. Whoopsie daisy. Det var inte meningen att trycka till vänster. Super Potion, yes. Det funkar bra. Bampara. Jag vet däremot vad han har. Och Maiden är inte rätt Pokémon för jobbet. Why? Här får det bli Ailstorm igen. Han har en Sandshrew. Om jag har rätt för mig. Yes, han hade en Sandshrew. Woohoo! I och för sig, det är inte så svårt för mig att komma ihåg såna här saker i och med att jag kör ett practice run vid sidan om på mitt Game Boy Advance SP. Så, i mitt practice run så har jag precis besegrat femte gymledaren. Yay! Yay! Så, ja. Vi kan inte gå upp hit ännu. The sandstorm is vicious. It's impossible to keep going. Nej, vi behöver ett föremål för att kunna ta oss igenom det. Jag vet inte varför det där var kul. Jag har helt glömt bort vilken Pokémon han har. Men jag tror det är Numel. Så låt oss bara köra. Jag är hård i byxorna. Förlåt. Jag var så oförberedd på det skämtet så jag... Alltså, jag bara hakade på musiken liksom. Jag hade ingen tanke på att ens skämta på. Åh, Jesus. Hör det nu! Nassliff blir hård när han såg Eminem. Bög! Bög! Åh, bög, åh! Nej.
Fast Liv, jag förstår dig, jag är bichef. I alla fall. Jag har aldrig tänkt på om Eminem är snygg eller inte. Jag har faktiskt aldrig tänkt på det. Här får vi kolla bilder på honom och se om han är snygg eller inte. För det har jag faktiskt aldrig tänkt på. Hon här har en Pokémon. Som jag hoppas att jag minns rätt i alla fall. Jag minns att hon har den, men jag minns inte om hon börjar med den eller inte. Okej. Okay. Jag kommer ihåg... så hon ledde inte med det jag tänkte på, men det här funkar också. Wow. En HP är skadad, det är nice. Ja, du är en snel hest. Ja, du är en snel hest. Hon är en snel hest, kom ihåg det. Inte en snäll häst, en snel hest. Jag minns helt fel. Hon hade inte den Pokémonen jag tänkte på. Attans, minnet svek mig. Har ju stött på den här innan. Jag tror det, men i alla fall, det här är Lotads utveckling. Det är en Water och Grass type. Och den är i princip helt värdelös fram till man utvecklar den en gång till och har Surf och Ice Beam. Yes! Snäll tjej. Nähä, är du en tjej? Det visste jag inte. Jag trodde du var en man i förklädnad. I alla fall. Om det finns något här i världen som jag aldrig kommer förstå mig på, så är det tjejer. Kommer aldrig begripa vad de håller på med. Aldrig. Kvitta hur djup info jag får kring det, jag kommer aldrig förstå mig på dem. Aldrig. De är så märkliga. De är extremt märkliga. Vi killar är liksom lätta. Lätta. Det lät jättekonstigt, det lät som vi var prostituerade. Nej, jag menar att vi killar, vi liksom, ja, vad ska man säga? Och nej, jag förnedrar inte tjejer nu, för jag älskar tjejer, tro mig. Tjejer är fan det bästa som finns, men vad ska man säga? Vi killar, om vi ser det så här, vi killar är en fingermålning gjort av ett dagisbarn. Bara simpelt, ingen tanke bakom och så vidare. Inte så mycket känslor och sånt. Medan tjejer är typ en Picasso-tavla fylld med färger, känslor och tankar och så vidare. Ungefär. Tjejer är komplicerade, så in i förbannat. Förlåt Oxia Ox. I alla fall. Vad var det jag tänkte på? Oh ja, du är verkligen en snäll tös typ. Klick en snäll tös. Vem säger tös nu för tiden? Det är säkert bara jag. Självklart är det bara jag förmodligen. Praying Pocketto Monster! Och skriva samtidigt är inte det lättast. By the way, vi mötte precis en snubbe som hade fullt med geodudes. Trevligt va? Inga priser av att du fångade en Wingull. Wingull! Pico, my darling. Läsk. Läskande läskigt. Nomel, om du har magnitude, då dödar jag dig. I och för sig, jag kommer döda dig ändå, men jag tänkte bara att, ja. Använd inte magnitude, använd inte magnitude. Tack så mycket. Phew. Maldoruslap. In the face. In your mouth. I pajhålet. Då ska vi se. Du-di-da-ling. Snedhist. Matchup. Ja du Matchup, jag minns när jag använde dig i min Pokémon Gold Let's Play. Det var faktiskt väldigt roligt att använda dig där. Men vad jag inte visste är att man faktiskt kan få tag på en Matchup i Golden Rod City.
Jag fick reda på det efter att jag hade avslutat min Let's Play. Vet ni hur sur jag blev? Jag blev så irriterad. Jag har spelat igenom Pokémon Gold så sjukt många gånger. Men jag har aldrig, aldrig vetat om att man kan få tag på en Machop i Goldenrod City. Vet ni hur många plågsamma stunder med Whitney det hade besparat mig om jag bara hade vetat om det? Jag vet inte hur många det är som vet om det, men ja. 25 minuter. Okej, vi ska ta oss från... Okej, som ni såg så kunde vi inte gå igenom här. Det är ganska obvious. Team Magma Grunts är i vägen. Och hej, det är första gången vi ser Team Magma Grunts, tror jag. Ja, det är det. Coolt. Här är Fiery Path. Och trots namnet så finns det inte så många Fire-type här inne. Fire-types här inne. Här inne kan man möta... Numel, Slugma, Koffing och Grimer. Och det här Koffing och Grimer, det beror på vilken version du spelar, vilken av dem du kommer få tag på. Vi har inte strength ännu, så vi kan inte göra någonting där. Men bakom sen där gömmer det två ganska bra föremål faktiskt. Se Slugma. Det roliga är att Slugma introducerades i andra generationen. Men man ser inte den någon gång, typ. Likadant med Skarmory. Man ser nästan aldrig dem. Jag har aldrig sett dem i en playthrough av Gold Silvercrest. Okej, dubbelstrid. Jag tror att den ena är en Aroma Lady. Så jag kommer göra så här. Come my lady, come come my lady. You're my butterfly, sugar, baby. Du. Där är den näst sista striden i dagens avsnitt. Yes, en Aroma Lady, jag hade rätt. Shroomish! Hur många Shroomishes kan vi... Shroomishes kan vi möta på en dag? Väldigt många, tydligen. Come my lady, come come my lady. You're my butterfly, sugar, baby. Game Grumps fans vet vad jag pratar om. I alla fall. Seven S. Hajemendö! Hajemendö! Du verkar rasschysst. Hajemendö, du verkar vara en... Redigt snäll... Tösabit. Tösabit. Tändanordning. Jävla autokorrekt. Jag skulle skriva tösabit och så blir det tändanordning. Hallå, eller? Hej vänner, det verkar vara det sådär och sådär. Hon skrämde skiten med mig häromdagen. Det var så att jag skrev med en tjej. Och jag vet ju att hon har pojkvän och hela köret. Och sen frågade hon... Typ, vänta, jag kan läsa om jag kan bläddra så högt upp, det vill säga. Ja just det, hon skrev vad sägs om en date någon dag. Och jag blev extremt chockad. Alltså jag fick hjärtinfarkt i princip. Anledningen till att jag blev så chockad var två anledningar. Ett, hon har pojkvän. Två, jag är inte särskilt attraktiv, så jag fattar liksom inte varför någon skulle vilja gå på dejt med mig. Och men samtidigt som chocken kom, så blev jag faktiskt glad och tänkte wow, det är faktiskt någon som vill träffa mig. Hon skojade bara. Ja. Och det var ju lite pinsamt, för jag vet inte varför, men chocken av att någon skrev ville gå på dejt med mig gjorde så att jag fick totalt hjärnsläpp och trodde att de var allvarlig. Ja du, jag säger då det. Ja. Det var jävla vilken hjärtinfarkt jag fick då. Jag bara, what the fuck?
hallå, varför skulle någon vilja gå på dejt med mig? Och två, varför vill du gå på dejt med mig om du redan har pojkvän? Nog för att de hade bråkat lite, men allvarligt talat nu, så illa var det nog inte. Wailmer. Jag har varken en grass-type eller en electric-type. Det suger lite. Det roliga är att vi kommer att få tag på en grass-type och en electric-type i framtiden. Men just nu har vi ingen. Rollout. Autobots, i alla fall. Det tror jag inte på förrän jag träffade. Vänta. Det tror jag på. Pixar, it didn't happen. I alla fall. Det var också en rolig sak att det var antingen var det förra vintern eller förra igen. Något av det, minns inte alls vilket. Så skrev jag med en annan tjej då. Tyvärr har jag tappat kontakten med denna tjej lite grann, så. Men jag hade kontakt med henne. Jag var uppe över öronen kär i henne, kan tilläggas. Tyvärr så fick hon pojkvän, så det sket sig. Men i alla fall, vi skrev med varandra. Så var det något om julafton. Så skrev jag: ja, jag längtar till julafton så mycket så att jag tappar huvudet. Så skrev hon: Pixar, it didn't happen. Och så la jag mig ner på golvet med huvudet på golvet, och så tog jag ett foto på bara huvudet och skickade till henne. Hon flabbade ihjäl sig. Alltså, hon låg typ och grät hemma så mycket hon skrattar. Bara för att liksom, det var väl så oväntat så att systemet fick en chock. Det var faktiskt jättekul. I alla fall, här ska vi stanna. Om man pratar med den här tantan, så hela hon ens Pokémon. Problemet med den här tanten, jag vet inte varför de gjorde så här, men hon kommer fortsätta att fråga dig om dina Pokémon är trötta och att de borde vila. Det kvittar hur många gånger man svarar ja, så kommer hon fortsätta att fråga. Men svarar man nej, så går det bra och går därifrån. Hajamän du, tack så hjärtligt mycket för att ni tittar på dagens avsnitt av Pokémon Emerald! Vi besegrar tredje gymledaren och vi kom halvvägs till Fall Harbor Town. Så vi ses i nästa avsnitt. Det är Gladys Ur som säger hej då! Bye!